Vi fick samtal från grannarna att det var tjurar i trädgården. De gick här ute på vallen där det är gott om mat. Men de har ju blivit skrämda. Antingen har de bråkat och någon har fastnat i stängslet. Eller så har de blivit skrämda. Det är totalt nerrivet stängslet. Helt och hållet. Så det... Nu får vi först se till så vi får tjurarna bort ifrån trädgården. Och sen har vi en hel del reparationsarbete att göra här. Det är ju som att göra nytt stängsel här i denna ändan. Här har vi några av dem som har hamnat på andra sidan det temporära stängslet. Jag har satt upp det här stängslet för att de inte ska komma ner till ån. Nu på hösten så kan de bli smittade med leverflundra om de går där det är öppet vatten. Men nu hamnar de ju på andra sidan. Vi får börja med att ta in dem till rätt sida. Kom ni här. Kom här då. Ja, kom då. Kom då, kom då, kom då. Kom här. Kom nu Harry. Neville. Bra pojkarna. Fint Neville. Går du här också? Kom igen. Kom igen Harry. Kom igen Neville, lite till. Så. Nu går vi upp här, ja. Kom. Kom här, bossarna. Kom vi upp här. Ja. Ja, kom igen, upp med dig. Kom då, bossarna. Kom igen här. Kom igen Harry. Då går vi Harry. Kom igen pojken. Harry, nu går vi. Harry. Nu får du gå killen. Kom igen killen, då går vi. Ja du, den här killen är ju inte den man flyttar på. Helst innan de andra kommer här nu. Passa på den nu Harry. Kom igen. Kom med dig. Kom igen. Kom med dig. Vi ska se om vi tar svans. Kom igen killen. Så. Jag tar stängslet där bakom nu. Harry, nu vill jag upp innan de andra kommer nu. Ja, men då ska vi se om vi får ut dem som är i trädgården då. Men det var ju dessa gänget jag hade med mig. Jaha, du hade med dig det från... Ja. Jaha. Alla inne. Okej, vilka var det du ropade på då? Gänget från trädgården. Ja, det var dem du ropade på. Ja, okej. Jag ropade på. Jaha. De hade med mig.
Men är de inräknade eller? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ja, men då så. Det var ju bra. Väluppfostrade pojkar som bara kommer när man ropar. Precis. Nu kan du läsa snällt ut här från trädgården. Jag vill inte hämta dig. Ja, men ska vi titta på bedrövelsen eller? Ja, det måste vi göra. Har du? Borrsträng har du ju där. Eller jag menar om vi ska göra ett riktigt stabilt hörn så har vi inte någon... Vi behöver en borrmaskin. Borrmaskin. Det är väl det enda vi saknar. Sträckaren har vi här. Och vi har tillräckligt med tråd, eller? Det tror vi. Ja. Vad har vi med där? Tråd har vi. Och stolpar. Kan det vara någonting annat vi behöver förutom en såg? Har vi det? Fogsvans. Och ingen, vad heter det, till metall. Nej, precis. Bogsil, borrmaskin. Bogsil, fogsvans och borrmaskin. Med ett 10 mm borr. 10 mm borr, nu spelar jag in det. Borrmaskin, bogsil, skruv. Nej, det var borrmaskin med ja. 10 mm borr. Ja, och en fogsvans. Bogsil. Mm. Ja, jag fixar detta. Den där, så vi drar sig in. Vi drar in hörnet lite. Vi drar in hörnet lite varje gång. Nej, de bara gräver ut det. Vi får ha lite att återanvända några här då som till stolp. Men allt är vi tar avbrutna korta stolpar. Det restar lite. Nej, jag såg av den. Jag såg nu. Ja, jag kan såg av den. Då slår du ner den nästan då. Jag gjorde på den. Man vet aldrig när du väl slagit ner den så kan den ju ha ändrat sig. Det är så att här var väl aldrig några... Var det ordentliga stag på dem? Eller är det de? Det är dessa... Ja, det var, ja, just det. Och det var bara ett stag in. Ja, just det. Så vi kanske kan kosta på oss en riktig stag på vägen. Kanske. Eventuellt. Thank you.
Det ser väl bra ut, eller? Ja, förutom lilla trädet på vilka svindeln emellan där. Ja, men du. Det kanske vi får göra något åt. Ja. Där på den, när vi gjorde den, då la jag ju väkten på andra sidan hinken för att vi inte det skulle hända, men ja, för det är ju antingen det eller dra tillbaka hela vägen. Jag vet inte om det är så roande. Jag tror vi tar gör om det här. Det var dessutom i mellan, eller? Ja, visst. Ja. Det måste jag ta iväg. Ja, det får ju väck alltihopa. Ja. Ja. Fast får vi inte ta iväg båda dem? Nej, det är inte riktigt. Ja, det är den som är riktigt. Ja, men den är ju så här kort. Här är ju ändå en grippel, den ska vi väl ha väck. De håller ju inte de här, de är ju så gamla de här grippen. Så att vi nyper väck den. Ja, för det här var för jobbigt. Så, ingen tråd emellan eller? Om du nu lägger den andra tråden bakom dig kanske, så är inte den i vägen. På denna sidan ska vi inte koppla in strömmen, utan här sätter vi bara tråden. Och där i den änden så kopplar vi in elen. Så när den är öppen så är den strömlös. Nytt hörn, nya stolpar, ny öppning. Där vi inte hade någon öppning tidigare, men vi saknat den. Så där pojkarna, ska ni komma in här nu? Så kan ni ta det lite lugnare nu, va?
Där kom de killarna. Ni var rätt nöjda där ni var, va?